Vad hände egentligen den gången ett amerikanskt militärflygplan kraschade i Sverige? Det var en dimmig oktobernatt och 1944. Var det tyska attackplan, dålig sikt eller något helt annat? Idag kommer vi reda ut hemligheterna om Operation Sonny och historien bakom flygkraschen här vid Anten, utkanten på Alingsås. Operation Sonny leddes av den norska äventyraren Bernt Balken. Projektet var topphemligt och målet att smuggla ut viktiga personer och material mellan Storbritannien och Sverige. Sverige? Ja, men vi skickade kullager och viktiga industriartiklar till den allierade krigsindustrin. Och de allierade, de smugglade i sin tur in vapen och bränsle till norska motståndsmän och allierade trupper som befann sig i vårt land. Bland de mer unika lasterna fanns vrakdelar från en tysk V2-raket som hade störtat här i Sverige. Bäckebobomben. Denna bomb blev en värdefull underrättelseoperation i sig, som på ett eller annat sätt kanske vände krigets vindar. Sverige var ju neutralt under andra världskriget. Det är ju vad vi har fått lära oss i alla fall, eller hur? Men vi hade så kallade diplomatiska överenskommelser om civila flygningar med de allierade. Det var en diplomatisk balansgång på slak lina. Den allra första flygningen skedde den 31 mars 1944. Med sina civilmålade flygplan gick allt enligt planerna. Ända tills de hade landat på Bromma flygplats. Den tidigare polarflygaren Balken, han blev igenkänd av en Gestapo-officer. Och hemligheten nu avslöjad. Delvis kanske. Incidenten där ledde till ett hemligt krig mellan tyskar och amerikaner på Stockholms gator. Varav det tidigare försökte pressa ut tid och datum för flygningarna. Men lyckades Gestapo någon gång. I slutet på oktober, då hände något oförutsägbart. Den 19 oktober 1944 lyfte 5 stycken amerikanska flygplan från Skottland. De siktade in sig på destination Bromma. Men det dåliga vädret gjorde att de fick flygförbud eller landningsförbud på platsen. Så istället var de tvungna att vända om mot Torslanda. 4 av planen, de landade i säkerhet. Men ett 5:e plan, fullastat med bränsle, kraschade ner här i skogen vid Anten. Det finns egentligen 2 teorier. Det ena, det var att det skulle vara något pilotfel i den tjocka dimman där Alingsås ljus misstogs för Göteborg. Eller så blev planet nedskjutet. Enligt officiella uppgifter var planet obeväpnat. Men det finns vittnen som uppgav att de hörde ett våldsamt smattrande, som från en kulspruta. Var det signalammunition som löpte amok? Eller var det en attack från tyska piloter? Mysteriet, det lever kvar än idag. Rut Andersson, hon vittnade om händelsen. Hon vaknade strax efter midnatt av ett gigantiskt brak som skakade hela huset. Hon och hennes familj var de första på plats efter olyckan hade skett. Där möttes de av en skräckinjagande syn. Vraket, det hade plöjt genom skogen likt en gigantisk isbrytare och lämnat efter sig en flammande gata med en allé av knäckta furor. Rut och hennes familj, de ropade och försökte få tag i någon. Se om det var någon som svarade. Det var ingen som gjorde det. Och de dansande lågorna, de var alldeles på tok för varma för dem att närma sig. Så Rut, hon sa till sin svägerska Emi att springa till närmsta gård för att ringa efter polis och brandkår. Hemvärnsmän och brandkår från Älvängen, Kilande och Alingsås mobiliserades. När de väl kom till platsen så hördes ett stönande. Sergeanten Oakley Ragland, en av radiooperatörerna, var svårt skadad. Han pekade mot sin bröstficka innan han avled. I den, där fanns ett foto på hans fru, Rosalie. Ingen överlevde kraschen. De 6 besättningsmännen. Piloten, Truett K. Bullock. Navigatören, Thomas C. Campbell. Andra piloten, Robert P. Buchanan. Radiooperatören, Donald J. Johnston. Radiooperatören, Oakley J. Ragland. Samt teknikern, Earl K. Noor, förlorade alla sina liv här. Den natten, den 20 oktober 1944. Och den natten så hade den unge radioofficeren, Donald Johnston, firat sin 23:e födelsedag. Bara några sekunder före olyckan inträffade. Tänk att paret Allan och Ingrid Bergström gick på den här stigen knappt en halvtimme innan haveriet skedde. Hade de varit ute aningen senare eller hade planet varit lite tidigare hade det kunnat vara katastrof för dem också. Efter begravningen som skedde i Malmö så flyttades de flesta kvarlevorna till USA. Men på begäran av deras anhöriga
så ligger 2 från besättningen fortfarande begravda här i Sverige. För att Operation Sonny fortfarande skulle kunna fortsätta så sa de att kraschen den hade skett någonstans i Asien istället för i Sverige. Operationerna de fortsatte ända in på juni 1945. Totalt så räddades 4300 man under de här operationerna, de här hemliga flygningarna. Ett bevis på att neutralitet bara är en fasad ibland. Men en händelse som den här, på en plats som den här, visar på att krigets skugga kan nå långt mycket längre än vad man tror. Och det är viktigt att vi inte glömmer bort det som har hänt i vårt förflutna.